Det känns bra. Det är kul att vara igång och skönt att börja med vinst. Jobbigt. Första perioden är alltid tunga lungor och jobbigt i benen, men man kom in i ganska snabbt och det var kul att spela. Jag tycker vi för väl matchen nästan alltså 60 minuter. Tycker vi kan vara lite rakare mot mål. Skjuter mycket, men mycket puckar som stöttar ner det som vi kan vara lite hetare på. Och så vi gör lite fler mål. Tycker försvarsspelet var bra, vi har tränat på det mycket. Så det är alltid lite att slipa på, men en bra första match. Ja, det är det bästa. Stick. Ja, det är bra. Jättebra. Ja, det är bra.